Vi är vi har få Lene som skulle spela Pörne som skulle spela på paddeln här. Och vi färra på en gång till han första disten. Här är det Une Ostinko. Une Ostink och Jan McIntosh spelar vi möter Hans Eivind Olsen och Hera Kalsøy. Det är Pör som eisen i fjör spalade sig i halvfinalen i tvåmansläge. Une och Jan är så verande färjemästare och skulle röna välja att Haiti i det. Får det så jag också lägger för det som disken för gång de har låt dem men det hittar lite upp på scenen låt då. Disken är bäst av 17. Jag vill säga att första paret i kommer upp i 5. Har vunnit sig i finalen i tvåmansläge. Ja, så finns ju vidare med syna men nu är Christian Johansson som har stöda för kaffet ner där och vi bara komma så att göra vi mässingar till det som till komma så tjän. Som sagt så är det först ändan halvfinalen i tvåmansläge. Så vant det? Jag vet inte vad vi skulle vant det. Jan och Unni är och verande färjemästare och därför han har gjort allt för att välja till Haiti. Så Eivind och Heri har kanske inte spalt så väl alla kappingarna i år, men jag vet att det är uppsättet på hettan. Så Eivind Heri kom just nu. Något läppe till FM. Det var det sista kapping. Det var det sista kapping att det tycker jag så här fjärde plats i listan som ger rätt gång och i råknar vi att Sällands Eivind vi släpper av ishockey till han är utlin i Eimannsläge långt nu med en alla hinner trutcher som spelar. Nej, Unni är helt inte. Unni och hans Eivind är utlin i Eimannsläge långt. Här kommer något att jag lägger säga att Unni och Jan kan ha spalt en disputar lika precis som man kan det väl. Jag kan bära gott nu. Kan du ställa? Jag vet inte, alltså tar det så nästan du skulle ta vi höjter i alla fall. Här är det nämligen höjter hinner var jag inte spalt och jag går då nu och en timme har varit här i bara och hukt eller hit upp och är också det ja. Jag tycker att jag vet inte vad så som det kan säga. Det ser ut som att det är sant att ut. Ja. Det är så att säga utlägg. Ja, hävda visst ända vi är ja mot ändan ja. Yes, så börjar vi första disten. Skåra tripplar. Jag skåra tripplar i tvåmansläge. Spel tvåmansläge. Tar en tripplar alltså locka så komma väl vi. Disney ska ofta sin igång där men det blir Haiti och alla när vi spelar gott så man är och så ja. Jag alltså Jan och Unni har några för tar i Haiti tar i kämpa där. Vi är färjemästare och vunnit flest kappingar där vi nu. Ja, det har alltid det ända går så så listan så tar här man kan försvara det här kan bli upp till där kan bli färjemästare really. Så ja, det är allt. Man må gå så vant över det då. Ja, det skulle vara kvar vant. Det är det han fan alltid när kan trippla det. Han är tryck. Är det så till att det är för att det är ju från tripplen. Han är ju kommit igång till att snacka. Vi stämningslig salon. Ja, det är som tömmet salon nu att man lika precis allt. Det kommer ganska gångt att det börjar skåra en ägg och det är spänning då är. Det är en spännande list som faktiskt är ganska mycket affären utan. Och Lexa sin chat nu tar. Ja. Så det blir jag i alla fall. Ja, det är nämligen det. Det är kanske sin spök början så där. Ja, det är så det är här i Jan som spelar och hinner skåra flush. Här blir vi. Han färd tripplar alla två. Det är dryck. Jag hade chans Eivind det blir nöjt med sitt spel. Först. Det var inte det att jag vet inte hur. Jan det dryck.
Jan är drick för nu är han tvärjubblare så. Han är full. 122. Det var innan så några få 141 på sjön ner så ändrar oss rush till det switch. Ja, för 122 här och nu kör 5 sätt i. Det är chans för att 2 touch. Jag var alltid under var brukar trycka på den där vems. Ja. Hon kan locka men okej, här kommer det först så hon är födelsepressen att locka. Det var man också. Så klarar han switch as för. Det var ganska levererar. Är det 20 först? Ja, finns 16 där. Nej, här är för 20. Ja, det sker också. Så kommer Jan. Det är klarar ju nog för så släpper Jan som mäter då. 26. Jan Tomanda 5 matcher. 15 och dubbel 20 och räknar vi. Han är där. Första bollen han tror att det är jag vet vad det är. Han det väl vad säger han? Tomma för chansen och lockar till det som är. Det är en average på 5,5 för att sätta det jag tycker. Ja, det är gott. Det är alltså väl säga väl där. Säger på där igen. Det är gott sätt då. Det är väldigt gott upp då. Fast så är det gott. Ja, det är schysst. Men det säger vi det är vi det att låta det. Jo. Men här var han som fick tripplarna där. Här var han som fick Men tripplarna. då till utlös. Så det är att show on their break. Ja. Får det så jump. Så jag vill se det som du. Yes. Visste du det var när jag började så. Rush. Det är så väl lite när vi tar Det är när vi. Det är lika bort på trippel alltså där. På en trippel nu mot han. Jan ser ut att få det där och jag vet inte, hon är ganska skång. Jan gör en flyg och skor långt nu. Men alltså Jan McDosh alltså han är väl så jag lägger som jag sen kvar för David har haft det FM så det är Jan McDosh alltså han är rutin nästan där. Han vann då Henrik Goldberg senast och nej, Törsson har varit där. Törsson har Ja. Han vann Törsson ja. Han är Fast band och bäg han hon ser dejligt väl alltså. ja. Ser ut det är att det tripplar. 100. Nu blir det en narkas looking. Nu är det också ny spel nu. Vad är det Ja, jag hade kastat där. Jan Persson skor så om sig på prova på en detalj. Nej, det ska alla då skor på. Jag ska minimum vara först runt 60, det är minimum alltså. Allt under först runt allt som är under 30 nu fick det tablo på. ser inte gott ut. Ja, det ser inte gott ut. Nej, man fick rätta det. Rätt under väl så. Rätta det här är en trippel syssla åt under. Så nu kan det också chill ju gång. Ja. Ungefär stand trippel av det här. Ja, under spel där nere att Ska här ska då. lucka nu under nu kan det inte gott här. Det är det inte. Man får nu kan. För så typ 20 så då 20 efter. Nej, hade jag inte sagt. Så jag maktar kan vi dubbel 16 nu så kan han lägga där åtta. 2-0. Det är 8-3. Pressar där i alla fall. Ja. Men Jan fär dubbel 16 trim på här och ni vi. Tar er tatter, men det är inte. Så det. Jag Jag ger sig väl för att säga ett dubbel jag får 6 först. Ja. Han får antingen dubbel jag att ta 6 och dubbel 16. Det var inte jag tänker. Han får poäng där. Ja, det är maskin bäst att rätt på den vägen. Så dubbel 8 så här han där. Nej, men lägg. här ser man lätt. Tar full slår chans det. Hon trycker på det dubbel 16. Ja, han gick sig det. Och gick stopp 16. Här satt han. Faktiskt får chans mot Ronna Jan. Så tänker jag på den vägen att fast bollen. Jag gör inte. Det är det. Det är inte snack om. Måste lucka. Nu är han så här nu är det långt press här vill jag se. Oj. Här är det press. Full gång nu. Så får det sätt här så lite. Det är tills livet med det är så gott. Jag vet det. Det var inte som näkare att de har skårat sig det stabilt alltså.
Nej. Jag vill inte skåra sig lite för bit. Jag vill inte ha ju sig på så. Det är ju tripplar från så från här i andra början. Ja. Och det är det stabilt, han ligger hem så skällt. Jo jo. Och här är så lite här, han kan kanske inte. Han lite går och läser alla. Ska inte som näkare av de ordentliga formen. Alltså även man kommer igång. Det är Simon är inte nöjd. känner sig vid det han kan spela bättre att. Ja, Simon kan spela så mycket med han är bara skon gång då. Men jag aldrig kan vara som i Aimas like helt det. Han är ju för en att läsa det. Ordentligt ligger sticker backup nu så att du hör eller säger att spela 17 och för gånger till single. Jag gör det kanske. Det flyer det spelar det har en kvar destruktion. Jag gör det alla helst. Det som är så underligt är det nummer 3 som kvarts i cykelspel. Alltså backspel. Det var det största rös. Det är inte vald han det att av nummer 8 alltså bara det. Kanske jag inte tog er någon ut i här och nu bär det helt. Helt alla öl så då. Ja. Så man tycker det blir allt höll någon som är då åttast till minst. Det står vi ut trusch mer okej att det spelat upp så tror man så. Ja, det är ner till vi skulle gärna le ta komma ner till upp i Pirro Fish. Jo. Det går. Eller alltså två måste ju trusch så okej men jag tycker första spören här vinner vi. Där är det för alla med du eller eventuellt om det blir bättre med stort spel på så bästa. Nej. Mot alla grupp i average. Kan mot där. Har du funnit Simon här? Ja. Har det just ut till. Det är ju den sättet att till. Gör det. Simon många under 6 av rush. Kan han spela här ni nu och är vi rymda cyklar och släppa från efter? Jo. Viktigt just. Nej, 05 ser jag gott hela luckan. Ja, 05 ser jag Ja. Känner alltså Men det var inte Olof Dribblar och pressar var det var inte så bra inte. Jag tror jag var lite här bättre skulle säga så. Kanske har 6 poäng efter 05. Kan finna en Hur är det? Det är Manchester. Att det inte sker så det kan ju tror det har chelt hela det vet. Att det inte går. Jag tror ska spela 13 och ni då första så. Kanske är det för säkert jag vill släppa att det är inte någon träger. Det har det så. Och in det då. Det tar för jag kan säga så första och talet. Tror jag. Ja, det för upp det var inte egentligen. Jag tycker på 5 här alltid så klarar han inte luckan nu. Så släpper han sig för Metrush. Så var det tror jag var luckan. Det ska luckan. Ja, han vet han lägger då. Well rush. Simon to många rush. Men då tror jag Nej. att det är 5 Maria. 80 Bonne to många 80 rush. Ungefär boll med, nu ska vi räkna ut då. Tid under för 20. Ungefär 20. Ja, 20. Ja, det är pressar. Så var det boll. Ryan Bull. Ja. Oj, jag var tatt. Han var ordentligt nära. Ska det lucka. Då på 16 här så kan han med kommunen. För spänningen det står som vi hoppas han gör det. Det är ju så. Ja, det är så rätt. Nej. Det är väldigt gött nu så. Är det garva? Ja, det vill känna vi för 5 stund. Han är ju helt under. Han är det vad kan han ska. Kanske. Det är väl ord från då. Ord här som vi vet att de 5 stund alltså. Och Simon Olsen. Ja, där har vi nog här i garva. Här tar luckan här han spelar ofta bäst först på det. Kan man så jag Macintosh alltså när det är lite så jag Macintosh för start alltså. Han är Ja, Macintosh har ju fattat för det blir inte att 2000 och kan inte låta. ja, alltså han är så ordentligt Han är toppen på en av enas. Titta alltid väl så jag.
Hine tror jag vänner har aldrig spelat där så fem så nice. Det är ganska fisk. Han är den nutjaste. Jag minns inte jag har makt att köra hamsten. Han minns inte. Jag menar inte att spela där så. Han blir inte för det blir till 18 talet. Det är inte gamla så jag vet att de gamla ja. Hundra. Femåldrush. Var det under från något tror jag. Jo, det kommer också gå skor i mitten. 100. Det är ju kvar någon alltså. Här är det lite helt där uppe när alla är till nu. Nu här skora 45 för mål tror jag. Så jag skora 100. Det är gott per då. Jag tror att ta till ta in. Alla för ingen för upp alltså till. Det är samma stöd och så. Det sätter ju här alltså det är skor att sätta. Men så även det finns 100 och helt lite i rörelsesättning. Ja. Det tror jag. Tar det hinner med läget nu så då kan han skora här så är det. Det blir jag sett. Var kommer det? Så är vi 125 rush. Kan fira någon rush. Ja, så är vi fel bara match. Jag tror ju att jag spelar 2-3 efter till det är inte bra bättre. Vi har 125 rush. Jag vet inte om det är rush. Ja, vet inte. Så kastar skora 133 och så 2-3 efter mackar. Och för Jan Bolve nu helt då. Ja, jag är pressar. Det är typ lätt. Ja. Han är så mycket. Får inte pressa. Så tar man full 20 men nämmer du kan ta. Ja, om du 20 är en av de nämmer huvudgång. Men jag är inte strikt för affären. Jan är fair och så. Efter trastelt. Jan spelar då ute på. Jo, är det här pressa och lucka 4 timmar på den må vi gå ut från. Ja, jo. Det är så spännande. Ja. Nu kan han ta en jävla TV. Kolla att han gränsar det. Det gör det. Och där man ska göra. Så får vi då så jag under. Nej, alltså vi känner ner. Vad fick han av nu då? Allt under är så kallt. Det är ju så kallt. Och så jag vet att lucka och för att tror jag sen 4-2-3. Och då tror jag att 2-2 det är stora mål. Ja, stora mål. Rush. Är det grejer spännande det? Ja, det har flera spännande distrikt det. Det är snabbt det. Nästan bättre alla toppspelare rätt ut det så det vet. Ja. Det är nästan bättre. Ja, det är ja, det är det. Det är nästan bättre toppspelare rätt. Men så säger jag att kvinnor så in i Rimrash. Det så in i Rimrash vill jag säga. Jag får inte så jag spelar som vi kör så jag kör nog fri. Ett upp tar kort för så när vi kör. Sida väl så. Ja, nu får jag snart här. 100. Så han är här förra så. Är det? Här är igång så så gott ut. Sex och gör. Så det är 20 så mat Ta och samman shortly allt. Jan, du manglar 100 år.
Ja, jag står att vinna någon fjärde nu. Det är väl det ska. Vunnit 7 alla vi. Nej, det var det inte. Kontra. Här är man Jag klarar det här igen att nu. Jag får det så jam. Det kan dubbla Achan här. Kan vara inte akkurat man igen. 22 efter. Och vi ska ta ända vi. Han var oj. Han har flott. Flott och oan. Men tar ju så stadigt breakar Reina för. För få att så sista sätter vi oss där. Så det är Mia skåren. Så är det nu eller Jon Bank nu. Kontra. Nu tror jag dra fjärs till hacka och lägga upp det istället också. Första det är fort spel ut för oss. Jag tror det här är inte bara det kommer en tripplar på det där som är rush. Det blir det så jag framåt folk kommer. Ja, jag såg ju folk in i salen här. Framåt folk kommer. Folk switchar. Valvo så där. Det är så jag som man ju vet tilltäck med alla den stora huset som får vaskor. Ja. Jag menar vi har tilltäck med en stor huset så vi har plats vi har vaskor. Ja. Det är dåligt alltså. Ja, det är gott. Alltså så jag borde rätta folkfriga kommer ju om man alltså inte så det är gott att vara. Det var väl folkfriga är upp till morgon. Det var inte där portioner att. Ja, det är inte helt ganska det känns några folkfriga sen det. Vi tar väsma. Esperut. Har vi inte fest är det inte? Ja. Så har vi de lokala. Tapp mot kvartplan. Ja, så har vi de lokala. Det kanske inte är så dyra organiserar. Men det är ju så kärri. Fjör hade där affär vi måste lägga sen. Jag spelar bara två slags fjör i Säplan. Jag kan ska hålla i lokala vaskor till. Fjärde. Är tatt. Ja, här är det. Det sätter jag vikt. 3-2-4-2. Olux Salja vikt att säga. Alltså, de spelar bästa tjejer. Nej, de spelar bästa Nucci. Ja. Okej. Fjärde. Jag såg att det ständer skärmen chockna. Det är finalen i filmen. Det är alltså halvfinalen i filmen. Ja, det är högre än det. Det är inte finalen. Det är där det är also burner. Ja. Nu finns ju kappar och hattar inne med lasvar. Det gör det. Jag blir höjrast av där då. Skapa stämning. Fantastiskt. Där sätter sig bänk då just där. Skjutsas av mynden i hästen. Det är... Det finns ju... Det finns ordentligt spel hennes, men det är vant. Jan och Unni har spelat lite att hetta sig. Jan och Unni har ju utläggt sig. Och det spelar inte, så inte på innan, det ska det låta Nej. Det är allt. Här är ju att han tripplar. Här är tryck mot han är att låta in här. Det må man säga. Det är så att 8 förslag. Det säger vi kan göra det. Ja, 8 tror jag ju. Det var kanske mer lucka Jan. Han luckade sin dröm så att det men han luckade det. Men så är vi för en Achan och en dom 20 så är vi där. Har Achan ner och finns nej. Alltså det går i alla fall. Och här så är det. Där vi lastar 20 gånger här så tar. Och han säger att han manglar 123 och Kärmen också säger 144. Det är som spigaren säger det är som är galet. Det manglar 20. Här råkar här tycker jag fick en träd på han manglar 20. Tror jag. Det är så här utlägg. Du har tagit utlägg och tar visst utlägg men nu inte sätt. Ja.
Det är ju 8 år totalt. 5 på. Vad säger han? Han sa bara lustigare på. Det är puro. Vi har Magie vant oss inte mer av Jan och Ona. 5 av. Så GD du är jasne. Jag sa att det är så väldigt jag börjar vi alltså inte du förstår ju nog ganska bra spalt. Finalen är kanske bara där. Det har vi skapat nästan som mig. Det är ganska möjligt nog. Det är väl länge vi börjar klart till morgon. Ja, men det blir det. 5 gör det. Oj, gör det. Fem gör det. Vi måste se men det är spärr. Jag speglar i körliga spel, hur snägt sen var spel och så viktigt att sätta här. Men nu är hon här. Det är så gott ut där. 100. Ja, vi har haft några skor på under 40 spist, men. Nej, jag finns ju fick gå in igen, ja. Jag tycker under 40 nej. Men jag har alltid att mot för jag säger det här men du Oj, gör det. nej, jag talar vad jag passar inte sen. Ja. Inte talar det själv, det passar inte så. Så inte pratar här efter. Oj, gör det. Jag tror kallarna för att komma lite att sen kommer en runda som drar fjärs. Alltså, jag tycker vi sparar då nu och Jan manglar för en rätt låt. Kroos. Och nu är grafiken också ändå fast. Det är nog det här nu kvar det där. 60. Ja, så jag grafiken ständer fast. Det är det som är galt. Så må vi väl lust att springa en annan sida där och ett av i närkast. Hon skorar 26. Det är där så vi i dagsmiljön blir grönt. Jag skorar 26 det satt det sker det. Nej, så det Boan själv, Lusse Boan själv skorar 26 det är så där. Kan det rätt. Det är också säger en så Jan skiftar ner nu. Det är han är snygg. Det På 60 år så kan han nästan ner det. Så Lucha Shaitan det är det långt väg. Uppe Och så uppe ja, nu spelar han. 60 gör det. Roland, du manglar 100. Med 100 klarar han det. Ja, ska bli inte första början ska bli kört. Nej, det är det som är. Drej mig utgång så. Nej, alltså 100% det är kört. Så det är doppel nu. Att jag var bara inte där. Frosch. Det är det manglar Fors. Är det manglar Fors? Han provar i Fors igen igen. Det gick han själv. Jag är inte 50 att. Ja, då fick han en filmare första på. Han cyklar ju han så ja. Han tar så. Topp touch så där. Ja. Jag vill se raskare och att han får det. Jag tror ju jag pressar. Jag måste pressa. Nu är det nu får jag tror jag. Tar två fast för mig. Ja, tar två fast för mig. Första rundan har satt upp grafiken som är nu så det Tjej. första rush så säger ni det är det största rush vi ser ju och så här på finalen nu. Det är ju rush jag där så det är jag ser det ska i rush. Jo, det får inte få en rush ja. Nu och nu. Jag är raskar av det se under och Jan är klar med det men här är pressar nu. Tjej. Här må vinna bägge sättningarna så det ut. Det är ju väl gångt. Vi ser här är vår ver han som finns mest ut när vi visst. Mojo. Jag är ju så Nej, för jag går skål så ska vi det var jetlag han är kommit att tro så här ja. Rätt upp och rätt upp. Kan alla rätt avska. Nej, han kommer från Danmark från Fridge. Nej, Danmark röstar och han så för vi gör. Det avskar en sån länk för den rockning. Ja, rockning var så vidare. Det är öliga psykologspel. I rockning vi jag ska inte snägga mer till det att du är en sån lägga för. 100. Jag drar in håller den. Så där. Jag sa ju fick jag trip där på där där så lack. Ja, Vad fjärde du pratar? Här är vi garant för trippla nu. Nu ska vi få en från då. Han fick en. Man ser här i gaskan. Han är det kan jag tycka vi är på skall här.
så att det är rätt. Det är bra på bort. Det är det ja. Ska ta sig bra nu. Jag räcker väl i hässen och så. Oj, det är bra. Han var inte Simon-öst. Nej, han känner att han ska ta det. In i blir fall supplar man så får vi. Nu får ta chansen vi Janne en går skor och komma längre fram om ett sätt här. Trosh. Så får det inte ner till som måste. Då är det efter typ sista på. Han supplar det. Trycka streck. Nu är det en tal som blir till att lyckas. 5 Trosh. Alltså jag vet inte man har 184. Trosh. Jan, du man har 103. Ja, Jan Luka Holmsted och allt då. Rainbow. Triple Rainbow. Ja. Nej, det är inte. Jag vet inte, är då vi kör också nu hur är det rätt för? Är det ingen som har samma vis på fotboll rätt typ 16. Ja, det är typ 16 där uppe. 20 är natt transfer. Det är så. Sägs om Jag vet det. inte hur det är som gör det. Jag säkert så en doppel så färdig var. Jag vet inte hur det. Jag kan stoppa det så har det första som vunnit. Alltså jag lägger fram topp shake. Första mötet från Simon till ett skidigt tal. Shut jag så här. Det går brottas med han. Hon är 2 och han och Ryan. Hon till Janna. Nej, han säger första mötet. Han säger näka uppsätter att locka det här. Han är extremt uppsatt på att det är unga luft. Innanför. Släppa in rätt. Släppa in rätt. Så att han borde slå dem. Tjej för Lian. Vet du han? Utan två va? Han är när. Oj. Får jag för det? Det är bara slag. Det är för ett laborera så era och Simons. Här hade det första chansen. Tim poänger rätt upp. Sista avgörande sätt. Så är det hela skjuts. Fyra, men så det är efter Mia skorren så har han så ner i munnen. Ja. Det tar hela ranchen nu. Det var allt avgjort i en sätt. Det är dopplen här som häver att se att kommer sist. Och skorar så gärna du vet hvis du fast han. Han händer att igång alla tiden. Faktiskt vi är orsvarliga stabila och få en trippel nästan kvar i det enaste kast. Jag nästan tror att säga att det var spelare så för. Den nästan. Ja. Jag kommer ordentligt att göra så vi har lucka 80 här. Det är kickar så men här är det inte han som är helt det Janas gånglysen det är inte snacka om allt. Jag får säga nästa gång så gott. Det var så nästan du får friendship där vi. Så hinner och så på 6 spelare i kom det ju för det. Det var inte att jag alltså det är helt veckans. Hon är inte med. Antingen han avskar att han ringer ut i Simon ner. Eller han avskar att han färdas ner och ska spela i ötlen trim kaffen det. Hej, han kanske bara startar. Ja. Här är alltså 200. Jag måste skala fortsätta med så för att komma in naturligtvis. Men jag så ser sett som vi tappade det så här och över 24 framför så allt kan hända. Krosch. Här var en avgörande film under det bara alltså. Vilka säger det på? Alltså jag har inte det så här att spela här nere till och jag vet inte så kan kasta. Så hon ska ju ha en halvt hög skor bara för att komma ett helt så kan lukas. Det var ju mycket av det också här, det gör det inte. 100. Är det man har 164.
att det inte luckar att men en spaltan så är vi ner och är gott hela. Det är 6 poäng till 6-4. Det kan 6 nu. Han har tripplar vi kvar en. Fair trippel alla som Det kan trippel touchen det är 6 trippel touch och Matti, ja. Det är vanligt. Ja, bra. Alltså även då man nu det löser. Han säger för 20 tomlar. Ja, det kan vara. Han då dubblas. Nej, jag inte för 6 touch. Men han är ju inte på motor att finna 60 då är det här och. Han är så vis att släppa kast. Alla hästar på båda bra. Kan må vi. Det är 16. En ju bra. Ja, 16 och topp så är det för någon. Det står till Simon Bocca nu. För han Nej. så. Nu är det spårning om det kommer som sätter på hötta så ger hatta. Nej, men fantastiskt inte på sen. Det är inte så syns så super annars. Det är så inte. Jag ska ha varit Här är 20. Här är 20 efter. Han lockar 20 Johan med. Ja, men han ser så här sitter nervös runt Johan. Det ska det är alltid för det måste nu tycker jag att jag sätter. Jag vill släppa ut mamma. Det var inte Ivan stod jag här. Jag måste Isa kantor. Här är väl spelar med system. Vi får inte förra måste jag. Vi får mycket förmästare och i tvåmanslaget. Här är vi långt och bort så nu. Ja, det här var Asparnes.